I Kimitå finns ett loppis som heter Fyndhörnen. Och här jobbar Thomas Backas. Thomas, berätta vad du gör här på dagarna. Ja, jag räknar pengarna först här och ser om det är 100 euro vi ska kassa, så är det. Mm. Och sen andra pengarna i påsen. Och sen när det kommer kunder, vad gör du då? Då tar jag emot dem och de säger hej åt mig, så säger jag hej tillbaka. Mm. Och sen när de går och tittar här så kommer de kanske med någonting de vill köpa. Ja, jag slår in här på apparaten sen. Vad tycker du om ditt arbete? Bra. Vad är det som är så bra med att jobba här? Får man träffa kunderna. Just det. Har du kunder som du känner? Jo, det har jag det. De kommer om och om igen. Jo, de kommer nu. Då vet de Thomas det här då. Okej. Mm. Och semester har du? Jo. Vad tycker du om semestern? Nej. Inga någon semester. Inga semester? Jag tycker inga som den är sommarsemester alls. Inga 4 veckor. Den är för lång, är det så? Jag skulle vilja träffa kunderna när sommargästen börjar komma ut hit nu. Just det. Har ni stängt här då? Jo. Jag tycker inga som det. Mm. Så du skulle ju helst jobba varje vardag? Jo. Från måndag till fredag. Varför är det viktigt att jobba med någonting som man tycker om? Ja, jag tycker om mitt jobb, så är det. Mm. Känns det liksom roligt att komma på jobb? Det är det visst. När stiger du upp på morgonen? Klockan 5. 5? Ja, ja. Får du lön för ditt arbete? Ja, det får vi det. Mm. Och arbetskamrater har du här? Ja. Hur många jobbar ni här? Vi är 5. Vad tror du, Thomas, om du inte skulle få jobba? Hur skulle det vara det? Det skulle vara högre det. Jag tycker inte om att vara ledig. Så det skulle vara tungt då? Jo, hör du. Har du fått jobba hela ditt vuxna liv? Jo, hör du, det har jag det.